Niklas Fjällsta, landslagsansvarig och väldigt delaktig under Davis Cup-veckan. En fråga som du möjligtvis inte kan svara kort på, men försök ändå. Hur var den här SM-veckan? Alltså Davis Cup är ju en speciell lagtävling. Jag vet inte. Jag kan ju inte alla idrotter som finns på planeten, men Davis Cup är unikt. Särskilt i det här formatet, hemma borta, som för mig ändå är Davis Cups själ. Vi tyckte att det var festligt att vara med i världsfinalen i Spanien i fjol, men för mig är det en sån här vecka som är DC. När vi på eftermiddagen där pratade med Mikael och han kände att han litar inte riktigt på den. Det blev ju lite stresspåslag där. Men där Robin är en stark kapten. Kanske inte optimala förberedelser för Dragostein. Jag tyckte han hanterade jättebra. Jag har tittat på den matchen ett par gånger efteråt. Kanske att han hade kunnat knipa den med lite bättre förberedelser. Och då har vi ett spännande läge inför dubben på lördag med mycket nerver och högt puls. Någonstans så vet vi att alltså Elias har ju verktyg och vapen ur sitt singelspel som man kan använda i dubbel. Och så kände väl att Robin var ju tidigt inne på Elias och André är liksom vårt första val. Men så stannar man upp och tittar på liksom schemat han har där. Och man kan också se att Dragos kommer nog få det tufft mot Tau och Daniel. Och det betyder att kniper vi dubbeln, då är det mycket som talar för att Elias ett par timmar senare ska spela avgörande singel. Liksom. Men det är fantastisk prestation av honom. Den kommer ju finnas i historieböckerna. Det är inte så vanligt att någon vinner tre delmatcher i en Davis Cup-match. Och André Göransson får visa vilken bra dubbelspelare han är. Han gör det jättebra. Och jag tycker också att spela med en, alltså i grunden en singelspelare som Elias, det ställer också lite andra krav på André. Och det tycker jag verkligen. Robin hade ju lite det som tema under träningsveckan. Att nu gör vi så här, för nu är det en singelspelare på andra halvan. Klev han ju fram och gjorde overkliga poäng i extremt viktiga lägen. Så det var otroligt häftig dubbelmatch som jag gärna hoppas publiken där uppskattade. Och nu går det några månader till och så är det ju lite tillskruvat på det här konceptet. Nu blir det gruppspel i september. Gruppspel, tre matcher någonstans i Europa är väl det lilla beskedet vi har fått. Och om jag räknar rätt då, fyra grupper, fyra lag, så ska man ju komma topp två då för att få spela kvartsfinal sen i månadsskiftet november-december efter Masters där. Så. Då slipper du kanske både vara tränare, ansvarig och sargvakt med mera. Ja, men vi kommer ringa dit vi ska spela och säga, har nu folk som kan hålla upp reklamskyltarna om det behövs.